Under första kvartalet på det finansiella året 2024-25 levererar EQL en försäljningstillväxt på 47% och en tillväxt i rörelsevinst, EBIT, på 92%. Ökningen drevs av produktlanseringar som genomfördes under föregående finansiella år, 4 nya lanseringar under kvartalet samt försäljning av tidigare restnoterad antibiotika. Rörelseresultatet påverkades negativt av kostnader på totalt 2,1 miljoner kronor på grund av upplistningskostnader till Nasdaq och ökade fraktkostnader till följd av störningar i Röda havet. För helåret 2024-25 förväntar vi oss en tillväxttakt på runt 40%. Under juni månad godkändes EQL Pharma för notering på Nasdaq Stockholm. Under första kvartalet 2024-25 steg försäljningen till 82,8 miljoner kronor. En ökning med 47% från 56,2 miljoner kronor i samma kvartal föregående år. Rörelsevinsten, EBIT, ökade med 92% till 15,2 miljoner kronor jämfört med 7,9 miljoner kronor i samma kvartal föregående år. EBITDA-marginalen var 19%. Rörelsemarginalen påverkades negativt med cirka 2,1 miljoner kronor av upplistningskostnader till Nasdaq samt förhöjda fraktkostnader till följd av störningar i Röda havet. För helåret 2024-25 projekterar vi en försäljningstillväxt på omkring 40%. Att uppnå detta skulle ligga i linje med våra långsiktiga försäljningsmål som anges i vår 5-årsplan. Vårt mål är att nå en EBITDA-marginal på minst 25%. Vi kommer också att kommunicera våra finansiella mål för nästkommande 5-årsperiod under året. Dessa kommer att andas fortsatt tillväxt och ambition. Under kvartalet lanserades 4 nya apoteksprodukter på den nordiska marknaden. Portföljen växer därmed från 36 till 40 lanserade produkter. Vår strategiska nyckelprodukt Mellozzan lanserades under kvartalet i Tyskland och Österrike och blev strax efter kvartalets utgång godkänd även i Schweiz. Förberedelser för lansering i Schweiz samt Storbritannien pågår och lanseringar kan ske mot slutet av 2024-25. För Memprex, vår andra strategiska nyckelprodukt, pågår regulatoriska procedurer i Tyskland och Frankrike. Dessa marknader kommer att utgöra en bas för framtida expansion av produkten till fler länder. Under kvartalet adderades 4 nya nischgenerika till vår pipeline, som därmed förblir 31, eftersom att 4 produkter även lanserades. Från december 2023 påverkas våra transportvägar av pågående konflikter i Mellanöstern, vilket ledde till att våra transportpartners måste navigera den längre rutten runt Goda Hoppsudden. Detta förlänger ledtider med 2-3 veckor och ökar kostnaderna, vilket i sin tur påverkar våra bruttomarginaler negativt. Under kvartalet fick vi det efterlängtade beskedet att EQL godkänts för handel på Nasdaq Stockholm och strax efter kvartalets utgång, den 4 juli, upptogs vår aktie för handel på listan. Upplistningen till huvudlistan är ytterligare en viktig milstolpe i vårt bolagsbyggande eftersom det dels sätter en tydlig kvalitetsstämpel på bolaget mot leverantörer, kunder och investerare. Dessutom blir det enklare för oss som Nasdaq-noterade att agera på svenska och internationella kapitalmarknader. Tack för att du tog dig tid att titta på vår kvartalsrapport. Vill du veta mer kan du alltid gå in på www.eqlpharma.com där du hittar våra senaste finansiella rapporter och pressmeddelanden. Vi ses i nästa kvartal.